Hej och välkomna till en produktvideo på APC:n. Idag ska vi demonstrera hur man använder APC:n på en väldigt smutsig Volvo XC90. Så ja, vi kör igång. Första steget är att ta ut alla mattor, så vi börjar med det och sen så kan man börja dammsuga. Och ja, ni ser ju i bilen att det finns ju en del hår och smuts i den här bakluckan. Och innan vi sätter igång med borstarna och APC:n så är det viktigt att man dammsuger rent alla säten och mattor och liknande så att du inte gnuggar runt och repar upp typ läder, ja, men olika andra material som är i interiören. Så ja, vi börjar med att dammsuga. Ja, det här är som sagt en produktvideo om våran APC, alltså våran allrengöring. Den är primärt tänkt för att köra på insidan av bilen och finns i 3 olika dofter. Vi har Sweet Lime, grönt äpple och melon. Och det är liksom inte vattenmelon utan det är någon sötare variant av den. De finns i 5 liters dunkar och på halvliters. Går jättebra att späda om man, för olika behov. Den är fri från högfluorerande ämnen, den är bakteriedödande, odörblockerande och det är inga shady grejer i den så man kan till och med använda den i hemmet. Men idag ska vi då visa hur man använder den på interiören på den här Volvon som Janne redan har sagt. Han är just nu i bakluckan och håller på att ta itu med allt hundhår och som ni ser på flaskan så har jag redan smygstartat lite. Men vi kör väl igång på förarstolen då. Nu tänkte jag köra lite med grönt äpple på förarstolen. Som ni ser har jag redan smygstartat lite med passagerarstolen och baksätet faktiskt. Så den här är väldigt blank. Egentligen ska den ju se ut sådär. Så den ska bli matt och vi ska få bort de här små missfärgningarna och sånt. Men som sagt, jag kör med APC grönt äpple. Och APC:n är också uppbyggd av naturliga råvaror och har naturliga doftämnen. Så dofterna skiljer sig lite från batch till batch, men de luktar bra. Ja, i och med att det är en allrengöring och inte en doftspray och att den är uppbyggd av naturliga doftämnen så luktar den liksom fräscht när man använder den. Men den hänger inte kvar lika länge som doftsprayer gör helt enkelt. Ja, nu har jag borstat upp den här så då tar jag en allround-duk och så torkar jag av APC:n. Ja, nu ska jag visa hur man gör instrumentbrädan här och då, APC:n går att använda på många olika sätt. Man kan använda dem med penslarna som vi ska visa, med allroundborsten som jag gjorde med sätena. Men typ för att göra instrumentbrädan, då räcker det att bara duscha 2 gånger i duken och sen torkar man av ytan och så vända på duken. Ja, supersmidigt. Så tänkte jag visa ratten då. Då tänker jag använda mig av den här penseln. Duscha i den och sen jobba upp ett schysst skum bara. Så kommer den här också bli matt igen och inte så här glansig från all handkräm och fetter och allt annat som man har på händerna när man använder den. Ja, och här har vi lite pianosvart och det är ju väldigt lättrepat så att vi kommer köra med en sån här supersoft pensel här. Men det är ju samma process liksom, man får bara vara lite försiktig här.
Sådär, då har vi dammsugit färdigt här bak och det är dags för lite APC. Och den är skitsmidig nu med odörblockeringen, eftersom det varit hundar här bak så luktar det också lite. Och då kommer ju APC:n in very handy. Så att ja, vi börjar APC alla de här ytorna här. Även här i bakluckan som ni ser, där det är väldigt skitigt. Så ja, kör vi igång. Ja, och som David visade där framme så finns det olika tekniker att köra APC:n med. Och när man ska köra lite mer liksom delicate, lite noggrannare, då är det inte lika smart att spraya rakt över ytan. Eller ja, det lämpar sig inte lika bra. Men här bak, där det är väldigt skitigt överallt och det är ganska grov smuts, då funkar det skitbra att bara duscha rakt på ytan. Så ja, duscha bara ner ytan och sen pensla upp ett skum. Och sen är det bara att torka av. Ja, och som ni ser på rutorna så är de ju oerhört skitiga och då kan man ju självklart köra APC:n. Så den är väldigt bra på att ta bort fett, så att man kan först köra med APC:n och sen finisha med lite vision för väldigt bra resultat. Så ja, antingen så sprayar man i duken, men som sagt det är ju så mycket skit runt omkring här, så duschar jag bara rakt på rutan. Och sen kan man också vara lite försiktig med att värmeslingorna går här bak, så att då är det bara att vara lite försiktig med det. Men annars är det bara att duscha på och sen torka. Och som sagt så kommer vi toppa av med vision sen för att få bort resterande smuts och sånt där. Men som sagt, fetter och sånt där går jättebra med APC:n. Ja, och som ni ser på det där huvudstödet har vi någon brun substans, oklart om det är chokladglass eller något annat. Men kör lite APC i borsten och sen här är det bara pensla. Kör vi pedalerna och som ni ser är det väldigt tjockt smuts här, så här kan man grisa på med lite extra. Sen är penseln bara, så kan man också låta det ligga och dra en stund, men jag går igång direkt med penseln. Så kör man sidleds och sen lite upp och ner för att få loss allt smuts. Sen bara ta en mikrofiberbruk och torka av. Självklart går APC:n att späda ut, så att jag har tagit fram en tom flaska här och jag tänkte göra det för mattorna, så att vi kör 50-50 så kan vi bomba på rejält. Men typ sådär då, och sen så här är lite så här backstage prep, ni vet, som de gör i matlagningsvideorna, så jag har tappat upp en annan tom flaska med vatten. Men då häller vi bara på, kör vi något sånt där. Och så en trigger. Ja, först så dammsuger man i mattan också, men det har jag redan gjort på den här. Och sen så bara är det bara att grisa på med APC. Nej, men så där blev mattan av att köra APC 50-50 med en allround-borste, så att ganska schysst resultat.
Sådär, då var vi klara med bilen och som ni ser är APC:n inte alls en svår produkt att använda och man får ju grymt resultat med den. Så stort tack för att ni kollade på den här videon och jag hoppas att ni fick med er några lärdomar. Även fast jag och Janne inte är några proffs. Men ja, glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera så ses vi i nästa. Hej hej! Ha det bra.